Så, då kör jag C-uppgiften. Jag ska hitta samtliga primitiva funktioner till den här. Så stora f av x då. Jag har x här. Det måste komma från x i kvadrat. När jag deriverar x i kvadrat kommer 2 ner här. 2 gånger någonting ska bli 8. Då måste det stå en 4 där. Och här då så måste det komma från ett x. Det är för derivatan på x, det är 1. Sen eftersom att jag skulle hitta alla primitiva funktioner så måste jag lägga till en konstant term c. Så där har jag svaret i c-uppgiften.